Tillbaka och fram av Albert, Erblin, Kristina, Andreas och Benny. Kapitel 1. En gång för länge sedan på vikingatiden levde en pojke som hette Grimulf. Han var 15 år. Han hade bruna och svarta kläder. Han hade en svärd. Han tyckte om att spela boll, att kriga. Han hade en hund, en häst och en katt. Kapitel 2. Det var en gång en tjej som hette Elsa. Hon var 32 år och bodde först i Helsingborg. Hon jobbade som arkitekt. Hon flyttade till Stockholm där hon hade ett slott. Hon hade en källare med guld. Hon hade en limousin. Elsa hade en pojkvän som hette Johnny och de fick en liten bebis som hette Sara. Bebisen kramade sin mamma. Mamma gick en dag till Elsa till affären och köpte en motorcykel. Elsa körde motorcykeln och plötsligt kom hon till vikingatiden. Kapitel 3. Hon landade på en brygga. Hon svimmade. Efter 2 timmar vaknade hon. Elsa ser båtar med sköldar och många åror. Ser husen att är gjorda av trä. Hon ser åkrar. Människor har vikingakläder. Hon tänkte att nog har rest tillbaka i tiden. Kapitel 4. Grimulf kommer till Elsa. Var inte rädd. Okej, hör du vargar? Nej, jag hör inte vargar. Plötsligt ser Grimulf ett par vargar. Gå in i huset. Elsa är rädd. Då kommer Johnny med vapen och dödar vargarna. Då kommer Elsa ut ur huset. Är inte rädd mer. Elsa och Johnny pussas. Vad är Sara? Hos mormor. Kapitel 5. Elsa går till smeden och köper en häst. Hon visste inte att det var en magisk häst. Men säger ändå. Och till framtiden. Elsa och Johnny åker till framtiden. De går till mormor och hämtar Sara. Sen var de lyckliga alla sina dagar. Har jobbat med bildspelet Saif, Erblin, Irene. Benny, Arion, Ali, Fernando.